Hej, välkommen till Viaport. Idag ska jag installera en stereoadapter till Volvos original HU stereo. Och till det där behöver vi en tång, Torx 25 och ett demonteringskit. Nu kör vi. Jag ska börja med att ta bort den här ramen runt växelspaken. Då ska vi ta bort den här. Så. Den sitter på clips. Fyra stycken runt om bara. Två skruvar ner till. Torx 25. Har du den gamla stereon nu då? Då är det även, då sitter stereon fast i två ytterligare skruvar upp till här bakom för. Så då får du dela på stereon och klimatenheten. Tänka på är att om du tar bort kontakterna till klimatenheten så kommer du få SRS-lampan där lysa. På den här så har vi navigation, RTI, och då behöver vi en Y-kabel för att dela på dem. Och den där. Så. Då behöver den ska delas här. Sitter den upp och ner av någon anledning. Så. Det är en mikrofon här. Den kommer vi inte installera idag. Den är en riktigt lång sladd. Och en AX-kabel. Den kommer vi heller inte installera då. Idag kör vi bara på en blåtandsinstallation. Då tar vi den här. Här på baksidan ser du vad du pluggar in vart då. Mikrofon, R-kontroll. AX här, USB-laddare. Men idag kör vi bara på låtan. Så. Den här går in i andra. Där. Så. Och den här ska ha plus. Den är stor röd kabel här. Får du med en strömtjuv. Så där enkelt är att installera den. Och nu ska vi se till så att den fungerar med stereon och koppla den till telefon. Väljer du här har du ett ny, får du en ny här då, CD changer. Som du väljer och då är den igång. BTA heter den.
Vill du veta mer om våran stereoadapter så hittar du en länk till den i beskrivningen. Tack för att du tittade. Ha en bra dag.